Vi gick ner med pappas fiskebåt med hela flyttlasset från Hönö till Trelleborg. Och det var 1947. Jag har varit på sjön i 52 år. Jag har inte jobbat en enda dag sedan jag slutade skolan. Så det är ju klart att det ligger nära till hands. Och fiskebåtarna har ju alltid legat mig varmt om hjärtat, om man säger så. Det har ju alltid varit ett intresse, fisket och fiskebåtar. I och med att jag är född i fisket och min pappa var fiskare och min farfar var fiskare och så vidare. Är det dåligt väder så är det okej, och det är fint väder så är det okej. Under tidens gång så blir man också väderfatalist. Man ser aldrig, man kan rita upp ett motiv. Och så tycker man allting stämmer och proportionerna är rätt och allting. Och sen när du börjar måla, när det kommer färg på, så ser du att detta stämmer och inte, det är fel. Och det är därför du börjar ändra och greja och ha det. Det är därför jag målar i olja. För det torkar så sakta, så där kan man friheten liksom att justera och göra som du vill. Och så en sak till med oljan, att det blir mjukare. Jag ser ju tavlor i skallen hela tiden, eller bilder. Jag drömmer ju om fisket nästan varenda natt när jag fiskar. Det kommer alltid någonting. Det är ju någonting jag älskar, så är det ju havet. Det är det första jag gör på morgonen när jag kommer upp, så tittar jag på havet. Det låter kanske lite konstigt, men jag saknar också stormarna när jag fiskar. Det var ju du mot havet.